Hur låter du studenterna jobba med normkreativ innovation? Bra fråga. För faktiskt så är det just det här materialet så nytt så att det här materialet har de inte hunnit jobba med. Sen jobbar vi ju med normkritik och vi jobbar ju med innovation på olika sätt på teknisk design. Det måste jag ju absolut påtala att vi gör. Vi har ju kurser också där vi specifikt fokuserar det normkritiska och jobbar med det. Kommer du att ta in det här i undervisningen? Det tror jag definitivt att jag kommer att göra, eller det kommer jag att göra. Jag tycker det här är så viktigt och just att förstå normkritik och de aspekterna som normerna sätter upp tror jag är en så stor innovationspotential i det. Så att det tycker jag är viktigt att våra studenter får med sig. Vilken förändring kommer studenterna se i undervisningen? Jag tror att de kommer se att de får bli utmanande utifrån vad de tar för givet och vad det handlar om. Sen vet jag inte om de blir så överraskade för att kreativa metoder är ju någonting som vi jobbar väldigt mycket med så att de kommer antagligen med hull och hår hugga in i det här också och se det som en ny kreativ metod helt enkelt.